Elsa här från Elsas bokkilla. Den här veckan tänkte jag rabbla upp böcker som jag önskar skulle bli tv-serie. Jag tänkte på att vi är mitt uppe i Game of Thrones, där det är sista säsongen, så när det är slut med Game of Thrones, och det känns ju, det kommer ju kännas jättetomt, även om jag har böcker att läsa som jag kommer att göra, men då tänkte jag, gud, jag skulle vilja ha en till sån här Game of Thrones, ni vet. Så gick jag igenom mina böcker och hittade, tror, 5 stycken som jag skulle gärna vilja se som tv-serie. Så vi får se om ni håller med. Den första boken jag tänkte berätta om för er, som jag önskar skulle bli tv-serie, är av en svensk författare. En av mina favoritböcker, men jag måste nog läsa om den. Men jag minns att den grep tag i mig så jättemycket när den kom ut, när jag läste den. Jag pratar om Carl Johan Wallgrens Den vidunderliga kärlekens historia. Jag tror att den här skulle bli sjukt bra som tv-serie. Typ en säsong max. Inte så här, jag vill inte ha 5 säsonger, utan en säsong tror jag den här skulle bli jättebra på. Vi befinner oss i 1800-talet, början av 1800-talet. Våran karaktär Hercule, han föds på ett, ja, är det typ bordell. Han föds väldigt ful och han är döv och är oälskad mer eller mindre, och många rycker tillbaka när de ser honom. Men han har fått en speciell gåva, han kan läsa andras tankar. Och den här gåvan skänker honom både glädje och mycket, mycket lidande. Och så får vi följa med hans liv då, från att han föds till vuxen ålder. Jag minns att den här var jättebra och otroligt välskriven. Och jag tror att den här, tänk vad häftigt det skulle vara att få följa med honom i en tv-serie också. Liksom att man tar kapitel för kapitel, och så finns det ju såklart en kärlekshistoria också med. Jag tror den här skulle vara jättebra som tv-serie. Och tänk dig 1800-talet, kläderna, sminket, allt. Jag tror det är fantastiskt bra. En andra bok som jag tänkte också skulle vara bra som tv-serie är en fantasy-trilogi. Och jag vet att den är inte jätteomtalad, men många känner till den. Och det är Legend av Mary Lou. Jag har bara första boken. Och de andra böckerna heter... Jag vet att... Prodigy heter den tredje boken. Nu minns inte jag riktigt vad andra boken heter, sorry. Ska kolla upp det. Men jag tror att det här skulle vara en häftig dystopisk tv-serie. Den är jättevälskriven. I Legend-serien så befinner vi oss i framtiden, USA. Delar av USA har omvandlats till ett ställe som kallas Republiken, någonting sånt där. Men det är i alla fall, de är i krig ständigt med andra delar av världen, om man säger så, väst. Och så får vi följa med 2 stycken karaktärer. June, som då är militär. Hon liksom spås till att vara underbarnet inom militär och ska komma upp till liksom toppskiktet. Hon tränar hårt för det. Sen så får vi lära känna Day. Han är raka motsatsen. Han är född i slummen och vill väl inte att militären ska få mer styrka, om man säger så. De här 2 möts och det blir en intressant resa, både för karaktärerna själva, men också för oss att följa med den här. Det som är så himla bra med den här är att Marie Lou har verkligen skapat en grym värld. Hon har jättehäftig fantasi, och det är verkligen framtiden på ett mer närgående sätt, närmare sätt, inte så här avflygande. Ja, men det är inte så här för spacigt och out there, utan hennes framtid köper jag, om man säger så. Och den här tror jag skulle vara väldigt bra som tv-serie, just på grund av de här 2 karaktärerna som är väldigt intressant. Och man följer med dem från ena kapitlet handlar om dig, andra kapitlet handlar om June. Väldigt intressanta karaktärer, och de gör en väldigt fantastisk karaktärsutveckling som jag tror skulle passa bra i film. Tredje boken är faktiskt en facklitteratur. Jag skulle vilja se det här som en dokumentärserie. En svensk dokumentärserie skulle jag vilja göra. Mer sådana där, tycker jag. Jag tycker om sånt. Jag pratar i alla fall om den här boken. Döden är en man. Styckmordet, myterna och efterspelet av Per Lindberg. Den här boken handlar om Da Costa-fallet som 84, den här
kvinnan som hittade styckar och allmänläkare, va? Ja, obducenter och allmänläkaren som då låg bakom det här. Jag ska vara ärlig. Jag har inte läst den här boken. Men vill jättegärna göra det. Men den är så tjock. Och ja, jag tror att den här skulle vara väldigt bra som, ja, men som en dokumentärserie, liksom, att man följer, ja, men följer det här fallet. För att man vet ju, för det finns ju ett slut, liksom. Det finns en början, det finns en mitt, det finns ett arbete och så finns det faktiskt ett slut. Och jag tror att det är därför, så tror jag att det skulle vara ännu bättre som dokumentärserie. För det här är ju ett väldigt intressant fall ändå, som många borde känna till, tycker jag. Fjärde boken är faktiskt en bok som jag, vars bok jag läste men inte blev så jätteimponerad av, om jag ska vara ärlig. Jag tror att jag förväntade mig någonting annat än vad jag fick. Men jag tror att den skulle vara sjukt grym som tv-serie. Jag pratar om Miniatyrmakaren av Jesse Burton. I Miniatyrmakaren så befinner vi oss 1600-talet, rika kvarter i Amsterdam. Vi får följa med Nella, hon är ung, 16 år, som då ska till sin blivande man. Så hon flyttar in i det här huset då. Hennes blivande man är, om jag minns rätt, han är inte så närvarande, inte så mycket hemma, han är oftast reser och jobbar. Men systern till den här mannen är väldigt speciell, så de här två, Nella och hon, får en speciell relation. Det som är väldigt intressant med det här är att som present av sin man, får hon ett dockskåp. Och i den här staden så finns det en som gör de här små dockorna, och det visar sig att de dockorna, när hon får dem, när hon beställer dem, så visar det sig att de liknar väldigt mycket de människor hon har omkring sig. Och lite mystiska saker händer där. Den är inte så mystisk som man tror att den är. För det var det jag var ute efter. Jag trodde det skulle vara mycket mer mystik än vad det var. Utan det här handlar mycket mer om relationer. Det här är en ganska djup relationsdrama. Intressant relationsdrama. För att jag tycker relationen mellan Nella och hennes då man är speciell. Nellas relation med hans syster också. Karaktärerna är jätteintressanta, relationer också intressanta. Jag och 1600-talet Amsterdam, jag bara ser framför mig, får den här bra budget och liksom, så tror jag att det här skulle vara hur häftigt att se. För det händer väldigt mycket som är intressant, men inte så där jättemystik som jag trodde att den var. Och just det är jag lite besviken på, men fortfarande så här, i efterhand, så tror jag att det är en väldigt bra tv-seriematerial, tror jag absolut. Sist men inte minst så kommer det till dem som jag bönar och ber för att den här serien ska bli tv-serie. Jag bara hoppas, jag tror att jag har pratat om det här förut på kanalen, men oj vad jag önskar att det här kunde bli tv-serie. En av mina absolut favoritserier. Och som jag har läst om två gånger har jag läst om den. I alla fall. Och det är ingen mindre än den här. Över Mäktigalens golv av Len Hearn. Sagan om klanen och Tori. Alltså andra boken är På kudde av gräs. Och så tredje Under lysande måne. Alltså de här böckerna, vi pratar Japan, vi pratar Sumeraje, vi pratar långt bak i tiden. Jag tror att få den här serien, den budget den förtjänar, Game of Thrones budget om man säger så, kan man säga det, och skådespeleri, och jag tror att det här skulle vara lika episk som Game of Thrones. Jag tror att den nästan skulle vara bättre. För jag gillar den här. Jag gillar Japan jättemycket. Och hela Asien. Världen speciellt liksom på den tiden. Jäklar vilka karaktärer. Jäklar vilken episk kärlekshistoria. Gud vad jag önskar att den här skulle bli serie. Kan någon snälla göra den här till en tv-serie. Den skulle vara så bra. Jag är 100% säker på det. Så länge den får en bra budget och bra skådisar, så skulle den här vara epic. Alltså. Och har ni inte läst dem, läs dem. Alltså, vad bra de är. Och de skulle vara perfekta som tv-serie. Definitivt. Här har vi de här böckerna som jag tycker borde bli tv-serier. Jag kommer känna en sån tomhet efter Game of Thrones. Så jag skulle behöva något sånt här. Mer, faktiskt.
Men vad tycker ni? Håller ni med mig? Har ni läst någon om de här och tycker samma sak? Eller tycker ni absolut inte? Så, vilka böcker tycker ni ska bli tv-serier? Mer tv-serier åt folket som är baserat på bra böcker. Yay! Så kan man alltid läsa böckerna också sen. Jag kommer definitivt läsa Game of Thrones-böckerna efter att det här, den serien är kaputt och slut. Åh, vad hemskt att bara säga så. I alla fall, ge mig tumme upp. Prenumerera gärna på min kanal. Och vi syns nästa måndag som vanligt. Ha det så bra. Hej då!